Ja, MyFoodie är det första patentet som är en smoothie-liknande. Potatisbaserad och rapsolja, en emulsion. Där sedan nästa patent är mjölken. När man gör mjölk så måste man ju göra mycket mindre oljedroppar. Men det här första är en emulsion. Så att det, man gör mycket mindre oljedroppar och då behöver man mer protein i för att kunna få det. Och då börjar vi med potatisprotein, men vi har nu använt också lite ärtprotein i för att kombinera ihop det. Och nästa produkt är glassen som vi har just skickat in patent. Och då använder man ännu högre proteinhalt, för då är det nämligen så att då har man högre fetthalt också. Nu är vi uppe i 11%. Vi var ju bara 3% fett i mjölken. Nu är vi uppe i 11% fett i glass. Och där har vi fått fram en veganglass baserad på potatis som är väldigt krämig och god. Och dessutom smälter den inte så fort, så den kanske är väldigt bra för glasspinnar.